vägen bort oss här mot maten. Du har ju lovat att äta en liten bit. Nej, men det var ju så här att den som förlorade bingot skulle få hugga in på maten. Och du förlorade Eleanor, men eftersom jag nu har sångvägrat så gör vi det här tillsammans. Och vad bjuds det då på en kväll som denna? Men gud, jag är verkligen jättemätt. Kan inte du ta en liten bit åt mig också? Ja, men vad är det för någonting då? Det är lite bacon. Här är det lite bacon, Chris. Lite krutonger. Lite röror. Vad är de här? Vad har vi här? Lite, oj, oj, oj. Lite vårrulla kåldolmar ser det nästan ut som. Ja. Det är husmanskost på efterfesten. Förlåt mig. Men det där kan vara det roligaste du sagt. Oj, gud, då är jag inte rolig. Oj, sådana där paprikagrejer brukar min mormor göra. Lite fylld paprika. Ja. Men, jag tyckte det här var orimligt roligt. Va? Ja. Vi befinner oss på efterfesten på Melodifestivalen och har precis kollat in maten. Vad bjuds det på en kväll som denna? Det är husmanskap. Alltså, det här är underbart. Jag såg ont i kinden efter den här kvällen. Vad gör du med mig? Herregud. Jag men, vet inte. Du ska äta lite. Kom men, igen. Ta en kåldolme. Men man kan inte servera kåldolmar på en efterfest. Det är pruttmat. Man kan inte. Nu får Elinor också någon typ av hostattack. Åh, gud, förlåt. Jag överlever inte det här, känner jag. Elinor tar över, jag ska gå så här. Okej. Jag tar micken också. Det här hör ni.